Då kan ni titta över kyrkogården i Råt här då. Och då ser ni att det är som en liten kant där vid den där stora höga stenen där. Som syns i mitten där. Därefter gick sjöstranden förr. Och ni förstår hur oerhört vackert den här kyrkan låg. Han Rogberg som har skrivit om alla kyrkorna. När han kom hit, han blev rent hänförd. Han påstod att det var med den vackraste plats som någon kyrka är belägen. Så var det ju Säby kyrka. Ända till man satte igång då och sänka Säbysjön. Det var ju då han på Gripenberg, gamle baron, som fick för sig att det här skulle sjön skulle sänka för att få fram så mycket odlingsbar mark och så vidare. Att han förstörde naturen, det brydde han sig inte dugg om. Utan huvudsaken var att han kunde få fram åkermark. Och då där den där stallen ligger nu, där gick det en ganska fin brygga ut så sjön till. En pir så att säga. Och mycket av kyrkfolket färdades över sjön här. Alla som bodde på den sidan så hade man kyrkbåtar som varje söndag då åkte till sjön när det inte var is på sjön alltså. Och det lade till den där piren. Det fick rum åtminstone 10 båtar på vardera sidan av piren där. Och det var närmare 15-20 stycken i var båt. För det var 3 par år i de där kyrkbåtarna så det var rätt stora. Och de lade till där nere och så vandrade man upp här. Och det var ju väldigt stiligt här då på den tiden. Vad synd att de sänkte sjön och förstörde. Men så står det i protokollen då. För sänkte de sjön någon gång på 1700-talet. Omkring 1705 tror jag att sjön sänktes förra gången. Annars gick han då upp långt upp på kyrkogården här. Och då kunde man utöka kyrkogården med 40 arnar utåt sjön till. Det kan man läsa i protokollen. Och så låg benhuset då i hörnet där nere, eller stycke upp där. Det låg benhuset. Och så var det då en trappa upp över muren där alla självspillningar skulle bäras in. Ni vet att de fick inte bäras in. Alla som hade begått självmord, de fick inte ta sig in genom kyrkogrinden, utan det tog man över där och jag har själv varit med och rivit bort de sista resten av den där trappan som var uppe. Så där nere i hörnet ligger alla självspinningarna begravda. Men så kan man läsa om redan i början av 1700-talet att det begravdes i stillhet. Och då börjar man att undra, vad är det för någonting nu då? Jo, då vet ni att redan i början av 1700-talet då började folk att ha lite andra åsikter. Det blev vad som kallade pietister. Och vi har bland annat för Gransbo. Inspektorn på Gransbo. Han och hans syster de är begravda i stillhet här. Och det är väldigt egendomligt detta. Men det står inte var de är begravda. Men vi hade ju då en prost. Prosten Emander. Den fick vi kom hit ifrån Marbäck och honom är vi så oerhört tacksamma över, vi som släktforskare och dylikt. Han skrev så oerhört vackert och han skrev till och med och berättade var de begravde sig på kyrkogården. Han kom hit omkring 1690 och då kan man läsa bland annat att en tiggerska som man hittade som heter Margareta, hon hittades i backen upp mot Siggarp, där låg hon död. Hon lades i en kista i de palter hon gick och stod i och begravdes vid norra muren, alltså hon är begravd just här. Och han, på många har han berättat precis om att där och där ligger de begravda på kyrkogården. Och det är vi väldigt tacksamma över. Den där prosten Belander, vad jag kallar den nu? Vad sa du? Emander. Emander, ja. Han dog i pesten 1711. Och då var det ju så fruktansvärt här på kyrkogården. Så hans dräng, han grävde en grav utanför kyrkogården in på prästgårdens mark. Och begravde sin husbonde där. Han hade en illaluktande lykta som skulle fria honom från det där. Han förde honom prästen så länge han levde runt där. Och till det sjuke då, med den där illaluktande lyktan. Och han trodde det var den som räddade honom så han kunde
begrava sin husbonde. Men det vet vi inte riktigt vad den graven är. Jag skulle gärna vilja sätta en blomma där. Ja, vi kan tänka oss ungefär hur den kyrkan såg ut i början då. Det var ju ett avlångt hus med, som var byggt åt sten då, med bara ett platt tak invändigt. Och så var det inget torn på, möjligtvis en takskyttare. Och så var då den här sakristian troligtvis var byggd i ett stycke i mig. Hon såg inte ut likadant som man gör idag. Utan bara ett avlångt hus. Med fönsterna satt väldigt högt. Små fönster som sagt. Ända nästan upp i takfoten där. Så att man byggde inte kyrkan bara för att ha andakt i. Utan det var också en försvarsborg. Och det var ju väldigt praktiskt att bygga då till sten här. Och vi kan tänka oss att den här östra delen är absolut den äldsta. Men om kyrkan sen är tillökad åt väster. Det kan vi titta på när vi kommer in där. Och det gick åt väldigt med sten till det här och väldigt präktiga med tungt och sådär. Och då ser ni här att det har fått vara tvungna att göra en stödmur här. Bara för att, ja, vi kan gå bort lite grann där borta så ser ni mer på det. Ja. Det är för att han ska få flytta. Ja, ni ser att det är tillbyggt här och det är gjort då på omkring 1746 eller någon gång där. Och då när man öppnar så där och tar hål i murarna där så blir det gärna besprickning och sättningar. På det där som är utbyggt där, det var till och med en dörr. Så då sprack kyrkan och då var man tänkt att göra de här stödmurarna här. Det har inte varit i från början utan det tillkom 1706. Och alla frågar ju det där, det är så kallade Wrangerska gravkortet ni ser där. Det är byggt, jag tror det är 47. 1747 är det byggt. Och så ser ni att det är en text på latin där. Och nu är det redan många kunder. Du kan latin utan vidare, va? Utan till, ja. Va? Ja, fint. Jo, när jag jobbade här på kyrkogården bland annat. Då på den tiden, då kom det alltid folk. Och då frågade de, vad står det där uppe? Och jag kunde ju inte latin. Och inte hade jag läst så mycket böcker. Men så kom prästen och gick förbi här. Han bodde där borta då. Han heter den lille prästen, han lever kvar här nere. Palmqvist. Palmqvist, ja, jag frågade honom. Och han trodde han kunde tyda den hela. Ja, men läs runt där så står det. Ungefär så är det, ja, där står det i den här boken. Men han vill ha precis hela texten. Jag trodde jag skulle kunna den utantill, men det är inte säkert. Jag kan alltihop riktigt. Vi vet att om vår jordiska tälfthydda förgår, hava vi hos Gud i himmelen ett hus som icke är byggt av händer. Står det ungefär, va? Runt där. Och det har ni i den här boken, om ni har med den. Det har ni inte. Vilken är det du har? Nej, det är det den här. Är det Filéns? Det är det. Tranåsbygden. Ja. Då det står det ungefär. Och det, om du ska guida så måste du kunna den texten runt om här. Och sen vet ni att runstenar det har funnits lite varstans. Och det har vi haft även här i Säby, runsten. Och vi vet inte vad denna runsten har stått riktigt där. Men troligtvis kan han ha stått nere vid Tranås kvarn, just där vägen svängde och delades och ingick åt. Möjligtvis åt Ydre, men det är bara en teori. Han kan lika gärna ha stått här borta vid Mörby någonstans, fristade borta där bron, vid Dryllebron så att säga. Man placerade gärna såna där runstenar vid något väg där många passerade. För det där runstenar, det var egentligen bara ett skryt om att ville visa att även vi här i den här socknen är så skickliga så vi kan rista runor och sätta upp runstenar. Det var nämligen lite reklam för trakten helt enkelt, runstenarna. Och här i den här vägen här på östra sidan någonstans här, där är våran runsten inburad. Och nu kan vi inte hitta den. Troligtvis så kan vi ha satt dit den där. Så att han är bakom den där stödmuren någonstans där. Men vi vet vad som står på stenen. Det står nämligen Tord reste sten över sin fader Kirmund.
står det på den där runstenen. Och den finns här inmurad i kyrkvägen. Han är lite sprucken, men det finns en bild också på den här. Här ser ni. Här ser ni runstenen. Och det kan du läsa tydligt att det står två resescener inför kirmen. Det läser du utan vidare. Hopp. Nu vet du det. Då kan vi ju gå vidare, va? Prosten han berättar om att det är begravdes här. Så berättar han om att klockstapeln, han var där ungefär strax intill den där likborden vi kallar det. Där stod klockstapeln. Och sen har vi södra kyrkoporten. Titta så smal den är. Det fick vara smala människor för att ta sig in där. Prosten som var runda som ostar, de kunde inte gå in där, de fick gå stor i vägen. Det syns det, borta. Ja, den stenen har vi flyttat, han stod precis här. Det var så väldigt besvärligt vid begravningen här. Och kan man förbi den och gå runt bägge sidor in här på den nya kyrkogården. Så vi flyttade upp den där stenen där, man var väldigt dåligt. Det är av en präst som heter Frykstedt. Och då vet ni med samma var han kommer ifrån. Han var värmlänning. Kommer från Frykshände. Hade namnet Frykstedt. Mycket duktig präst. Han var väldigt duktig på att tala, berättas det om. Men han hade ett fel och han var vinterbadare. Så han badade här nere i sjön även på vintern och förkylde sig så väldigt så han fick lunginflammation och dog. Folket sörde den där prästen väldigt. Jag ser ni så här, inte vinterbada, det är inte bra. Sen kan vi berätta lite grann om den här då, den nya kyrkogården kallar jag det. Den tillkom i början av 1930-talet. Vi vet att vi hade så besvärligt då. Överallt, vi hade sån oerhörd arbetslöshet. Man skulle spara sig genom den där krisen, men det kom man på att det gick inte att göra. Man var tvungen att sätta igång en massa arbete istället. Här satte man igång då för de arbetslösa här i socknen och byggde en kyrkogård. Här, och man byggde en ny mur runt omkring här och gjorde i kyrkogården. Stenen den körde man över Säbysjön, där stal man för galtåsan där borte. Utan lov, helt enkelt så. Hade man tre par hästar och körde sten över sjön till den muren och la upp den. Och nu är den utökad lite grann till. Men då pratar man om prästen. För att här inne på kyrkogården, det där huset som vi har nu på Hembygdsgården. Som vi vet, som används som vandrarhem nu, det där vackra fina huset. Som är byggt 1805 här. Den låg precis änden där på kyrkogården. Här var en trädgård med fina äppelträd. Det minns till och med jag. Och sedan hade prästen då nedanför den där enbusken ni ser där. Där hade prästen Melin sin smedja. Och varje söndagsmorgon då öppnade han smedjan. Och bönderna kom hit med sin smide. De rodde över sjön och de stannade och lydde och hammarslagen de hördes där i smedjan. Och så lärde han dem att smida och man bjöd varandra på snus och hade ett väldigt mysigt. Och trevligt ända till kyrkvaktmästaren. Han kom ut rusan och sa att nu är det dags. Och då drog han på sig prästakläderna över smideskläderna så gick han in i kyrkan och predikade. Han var bättre smed än han var predikant.